Påsken, våren, slukar sagen, slukar sagen till evig tid. Denna oss give, lyse av liven, lyse av liv. Påsken, våren, slukar. Kom inn! God dag, Tram. God dag. Er det ikke Tord Øverås som er ute og går? Jeg skulle gjerne døpe av sønnen min. Hva skal altså sønnen hette? Han skal hette Finn etter far min. Og fatterne, hvem er de? Nils Børge Malknes, Tracy Ullmann, Jorunn Dyrkolbotten, Stanley Kubrick, Iron Rush, Jan Åge Fjørtoft, André Simonsen og Kong Olav. Ja, det får vi skrive ned. Slukker sorgen. Slukker sorgen til evig tid. Og dåpen, når skal den være? 11. april. Ja vel. Påskemorgen. Adjø. Slukker sorgen. Du holder deg godt, Tord Øverås. Du ser ikke ut til å være en dag eldre enn den gangen vi fikk døpt barnet ditt for 16 år siden. Takk skal du ha. Du holder deg ganske bra til å være en 60-åring du også, prest. Og hvilket æren er det så du kommer i denne gangen, min gode Tord? Det gjelder min sønn Finn som skal konfirmeres. Jeg vil ikke betale prestene før jeg får vite hva for et nummer han får på kirkegulvet i konfirmantrekken. Han skal stå nummer 1. Ja, det var da jeg ville høre. Her har presten 10 daler og 3 skilling i drinks. Vær så god, prest. Mange takk. Var det ellers noe?
Allas är där intet. Han lärar oss av all vår nöd och vet oss väl åbergen. Sist du var här, Tord. Du kommer manstärk ikväll. Vad är det som står på? Jag vill begära lysning för sonen Finn. Han ska gifta sig med Karin Storlian, dotter till Gudvun som här står. Ja, detta är ju bygdens rikaste och penaste jente. Ja, de säger så. Ja, detta får jag lagra på min harddisk. Finn Överås och Karin Storlien gifter sig. När står bröllopet? Bröllopet står 21 juli. Det blir en stor fest. Här är pengar. Ja, det är tredje gången du kommer hit på vegne av din sønn, Tord. Och jag måste säga du håller dig gott. Ja, jag måste säga att du äldras med stil, präst. Men det är också sista gången du står här på vegne av din sønn, Tord. Farväl. Farväl, ja. Genom de fagre rikar på jorden går vi till paradisen med sand. Den gången han är ute och fiskar man så är han en ung går ju till kyrkja så är han i morgon fin. Skulle du ha en slurk? Nej, jag vet inte om jag dricker någon som är ute och fiskar. Jag tror inte det är så lurt. Nej, försiktig Finn. Du tror kanske att en räddningsvass på dig? Nej, ja. Ja, hur ska vi gå och fiska idag då, Finn? Jag har hört att när vi flog så var det ganska bra med teglar. Eller vi kan ju för så vidt ro ut godisen också. Det är ju så bara stille idag att det går gärna bra. Försiktig när du går på båten då, Finn. Jag tror att jag måste ta och älta lite här. Jag måste ha en liten lösorg.
du kan ordne stormen, så jeg får ordene på plass. Det er skjedd da! Nei! Grønt her, så det er vanskelig for oss utover, så da. Ja. Der tror jeg vi går an. Alvorlig talt, drikker ikke du litt møtja? Hold noe kjeft! Du tyter så jævlig! Gjør meg den stolen! Oi! Hei, ta imot noen her! Fem! Ja, kom an! Oi! Fem! Finn! Hvor blir det av deg?
Blickens ända, o vad tröst det var, la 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 la. Kom in. Tord över oss, är det verkligen dig? Det var förfärligt det som hände söndagen och snart ett år sedan. Ja. Jag var med noe, så jag vill att det ska göras till de fattiga. Jag ska göras till ett legat och bära min söns ett namn. Det är ett minibankkort med 500 000 kronor på. Nummeret är 4520. Jag sålde gården min i förgårs. Så satte pengarna in på kortet. Jag vill att allt ska gå till de fattiga. Det är ett till minne om min bortkomne son. Det är massa pengar, Tord. Vad vill du nå ta dig för? Något bättre?
Nå tenker jeg, endelig sønnen din er blitt deg til velsignelse. Ja, da tenker jeg også. Adjø. Den hatten her, tilhører ikke den meg? Jo, det stemmer.